Alex Bengtsson heter jag, är just nu tillförordnad vd på den antirasistiska och antifascistiska stiftelsen Expo. Vår chef Daniel Pohl är hemma och är pappaledig och förverkligar sig själv som romanförfattare just nu. Så då får jag hålla i trådarna under hösten här. Jag har jobbat på Expo sedan 2006 som anställd, men innan dess så var jag ideell medarbetare. På den tiden hade vi en ideell redaktion för tidningen Expo här i Göteborg. Och jag började hålla på med Expo redan när jag var 17-18 år gammal. Jag ska prata utifrån en liten idédebattbok som Daniel och jag skrev förra året. Kom första upplagan, Positiv antirasism, så förnyar vi en debatt som kört fast. Den gav vi ut av flera olika anledningar. Vi trodde väl någonstans att den skulle liksom vara startskottet på någonting. Vad idén? Startskottet på en ny debatt om vad antirasistiskt arbete kan innebära, hur man ser på antirasism. Men också att den skulle leda till praktiskt, folkligt förankrat lokalt antirasistiskt arbete. Det har den delvis gjort, men fortfarande så vill folk att vi ska komma ut och prata utifrån boken. Och det ska jag göra nu. Jag kommer att prata dels idémässigt vad positiv antirasism innebär. Men jag kommer också att prata ganska mycket om praktiskt arbete. Alltså vad är antirasistiskt arbete? Är det bara att hålla studiecirklar mot rasism och demonstrationer mot rasism? Eller kan det vara någonting annat? Men jag tänkte först att jag skulle inleda lite grann med en reflektion om den antirasistiska rörelse som Expo är en del av och som vi kommer ur. Expo startades 1995, som en del av er säkert känner till, som en tidning. Och den är vi fortfarande mest kända för, tidskriften Expo, som kommer ut 4 gånger per år. Vi har vår nyhetssajt Expo Idag också, som dag in och dag ut granskar, analyserar och avslöjar saker som sker inom det. Man traditionellt sett har kallat för extremhögern, det som man idag allt mer ofta kallar för den organiserade intoleransen. 1995 var ju ett år då man på många sätt nådde kulmen på en rasistisk våldsvåg som hade svept över Sverige. 1995 skedde ett antal mord där förövarna var organiserade inom den organiserade intoleransen. Offren var människor som förövarna inte ville skulle finnas. I alla fall inte i Sverige. Nere i Klippan så mördades Gerard Gbeyo. Motivet var hans hudfärg. Förövarna var organiserade nazister. I Västerås knivmördas hockeyspelaren Peter Karlsson på grund av hans sexuella läggning. Förövarna är organiserade inom extremhögern. Och i Kode utanför Kungälv så mördas den unga antifascisten John Rån samma år. Och då blir det en stor debatt i Sverige, en debatt som påminner ganska mycket om den debatt som blev efter Utöja 22 juli för 2 år sedan. Hur kan det här hända i ett land som Sverige? Sverige som är så öppet och tolerant land. Vi som inte varit direkt indragna i andra världskriget. Vilka är de här typen av rörelser? Hur finansierar de sin verksamhet? Vart i landet är de som starkast? Hur kan man motarbeta dem? På den tiden så fanns det, om man jämför med idag, och sticker ut hakan lite, där brukar en del bli förbannade på mig när jag säger. Men om man jämför den antirasistiska och antifascistiska rörelsen mitten av 90-talet med idag, så var det en betydligt bredare antirasistisk rörelse. Som nådde betydligt fler människor och som var betydligt mer utåtriktade. Det var ett gäng ungdomar i Stockholm som var aktiva i den antirasistiska rörelsen som var med och kom att bilda det som kommer att heta Ungdom mot rasism senare. Men de såg att det fattades en pusselbit för den antirasistiska rörelsen. En journalistisk verksamhet som använde journalistiken som ett medel i arbetet för att bekämpa rasismen och intoleransen. Man hade börjat läsa en brittisk tidning som hette Searchlight.
som fungerade som en kunskapsbank för antirasister och antifascister i Storbritannien, hade funnits sedan 60-talet, som användes av research och avslöjande journalistik som ett verktyg i det antirasistiska arbetet. De här ungdomarna i Stockholm, de noterade att Searchlight hade en Skandinavien-korrespondent, där den här korrespondenten hette Stig Larsson. Så man kontaktade Stig med idén om att starta en motsvarighet till Searchlight i Sverige. Och Stig hade ju kontakter inom svensk journalistkåren och hade vänner och kollegor som lite på varsin kant hade suttit och bevakat de här rörelserna. Så man kan säga att en grupp unga aktivister och ett gäng etablerade journalister gick ihop och startade det som kom att bli Expo. Det startade på många sätt som många andra antirasistiska initiativ, som en motreaktion på något, som en reaktion på i det här fallet rasistiskt och homofobiskt våld. Och vår funktion kom att bli att ge kunskap till civilsamhället, till det demokratiska civilsamhället, om de rasistiska rörelserna. Utgångspunkten är att ska du bekämpa intoleransen och rasismen, ja, då måste du också lära känna hur de här grupperna fungerar. Och det kommer vi att göra. Och precis som våra kamrater i England, Searchlight, så kommer vi att bygga upp en utbildningsverksamhet där vi åker runt i landet och utbildar lärare, skolelever, fackföreningsaktiva, politiker som i det här fallet. Väldigt mycket hård fakta om de rasistiska rörelserna. Vilka är de? Hur fungerar de? Hur kan man argumentera emot dem? Och liknande. Och Expo blev sedermera en stiftelse som har vilat på det vi brukar säga tre ben. Publicistisk journalistisk verksamhet, som är tidskriften Expo, sedermera också nyhetswebben Expo idag. Expo utbildning, som jag anställdes 2006 för att liksom på riktigt bygga upp. Som är allt ifrån pedagogik till agitation till projektledning. Vi har ju nu mer egen folkhögskoleutbildning uppe på Vindens folkhögskola, Expo-akademin, där vi utbildar folk i att driva antirasistiska projekt i antingen sitt lokalsamhälle eller i en organisation som man redan är aktiv i. Expo-utbildning ger också ut olika typer av pedagogiskt material och liknande. Vi har allt mer börjat arbeta inom skolans ram, pedagogik och sådär. Därför har vi ett par personer som är lärare som jobbar för oss. Sen har vi då haft också Expo Research, där har Expo Research, som är forskning, som är norra Europas största arkiv när det gäller högerextrem rasistisk propaganda och litteratur. Det är Expo. Det är det som har varit Expo. Och det är det väldigt många förknippar oss med. Experter som analyserar, som avslöjar och som serverar civilsamhället med kunskap om organiserad rasism. Jag själv kom in i Expo i början av 2000-talet. Jag är född 1984. Kommer från Kungsbacka kommun, södra delen av Kungsbacka kommun, uppvuxen i Åsa och Frillesås. Ni som känner till den här kommunen vet ju att det är inte den rödaste kommunen i Sverige. Och det är heller inte en kommun som har tagit emot så mycket flyktingar genom åren. Det är det som SD och liknande rörelser brukar kalla för en etnisk homogen kommun på många sätt. Men trots detta så kom min uppväxt att handla väldigt mycket om rasism, intolerans och det som en del väljer att kalla för främlingsfientlighet. Trots att Kungsbacka inte tog emot så mycket flyktingar från exempelvis som kom under Balkankriget, så var det hårda debatter och diskussioner på min skola redan på mellanstadiet om flyktingar och invandrare. Och det kommer att vara de som kommer att kalla sig för nationalister, för Sverigedemokrater, några av dem kommer att organisera sig i högerextrema rörelser. Och så kommer det vara vi som inte gjorde det av olika anledningar. Jag tror att jag inte kommer att gå på det här propagandan väldigt mycket beroende på att jag hade en syster som var några år äldre och som kom att bli politiskt aktiv och som var antifascist. Jag hade en mamma och en pappa så skulle jag komma hem med exempelvis en Ultima Thule-skiva, så skulle jag inte skjuta vad de skulle göra med mig. Jag skulle väl absolut inte få spela den i alla fall. Och så.
Vi kommer att bli ett gäng som kommer att kallas för antirasister eller antifascister. Och jag minns det mycket väl när min SO-lärare på Frillesåsskolan kommer till klassrummet en dag med tidningen Expo och säger att här har ni information om de här rasistiska rörelserna. Gav den dels till liksom mina motkombatanter. Här kan ni läsa om de här rörelserna som ni förespråkar, och också till oss antirasister. Här har ni argument, här har ni kunskap om de här rörelserna fungerar. Och efter det blev jag väl, kan man säga, såld och började trakassera Expo med olika frågor rörande de här rörelserna. Och genom framförallt skolarbeten så kom skolarbeten kom att bli många sätt mitt sätt att skaffa kunskap om de här rörelserna, för att i uppehållsrummet i skolan, på fritidsgården på kvällarna, i omklädningsrummet i gympan, hela tiden argumentera emot, hela tiden förhålla mig till mina klasskamrater och vänner som inte tyckte som jag, och de kom med olika påståenden. Jag använder många gånger utav källkritik. Vad har ni fått reda på det här någonstans ifrån? Nej, det stämmer inte. Kollade upp olika typer utav siffror och statistik som de använder sig av, och så argumenterar jag emot. Och när jag och Daniel satt oss och skrev positiv antirasism för lite mer än ett år sedan, snart 2 år sedan, så började vi fundera på hur vi blev antirasister. Vi kom fram till att vi hade en liknande bakgrund. Han kommer inte från Kungsbacka, han kommer från en tydligt mindre välkänd håla, Åsens bruk i Dalsland. Där hade det förvisso kommit ganska mycket flyktingar, och där blev konfrontationerna mycket tydligare. Men hur vi hade förhållit oss till det här hade i stort sett varit likadant. Båda är vita killar, heterosexuella dessutom. Vi tillhör majoritetssamhället. Men våran roll har hela tiden varit att argumentera mot många unga människor som tillhör samma, antingen både socialgrupp som oss själva, och som har många gånger liknande bakgrund. Satt oss och tittade på sådana som Jimmy Åkesson och Mattias Karlsson, ledande sverigedemokrater, hur de beskriver sitt politiska engagemang och sina skapelseberättelser, hur de blev sverigedemokrater. Vi upptäckte att vi var en spegelbild av dem. De kunde lika gärna varit de där grabbarna som vi bråkade med i Åsens bruk och Frillesås. Mitt, så att säga, politiska uppvaknande är nästintill identiskt med Jimmy Åkesson, men vi valde varsin väg. Handlar om just Sverigedemokraterna, så kom ju Sverigedemokraterna som bekant in i riksdagen 2010. Både innan valet 2010 och efter valet så upptäckte vi att allt fler personer kom till oss som lyssnade på våra föreläsningar, som gick våra utbildningar eller som mejlade med oss, som hade kontakt med sociala medier som Facebook och liknande. Kommer lite annorlunda frågor än tidigare. Ja, nu kan jag allt om SD, nu kan jag allt om rasism, jag kan allt om fördomar. Men vad gör jag nu när jag har den här kunskapen? Och då var det ju lätt i början. Och några av er har säkert träffats tidigare med föreläsningar, och ni har hört mig komma med en jäkla massa floskler som gräv där du står. Ta debatten vid köksbordet. Ja, det där, Olof, har vi pratat om tidigare på någon utbildning. Hur gör man då vid fikabordet och så vidare? Ja, men rent konkret, hur gör man? Det är en sak att säga ta debatten vid fikabordet, men vad innebär det? Och om man säger gräv där man står, okej, hur ska man gräva? Hur ska spaden se ut? Och vi gjorde parallellt med det här en marknadsundersökning faktiskt, där vi gick ut med hjälp av YouGov och kollade på hur många som visste om Expo, vad folk förväntade sig av Expo, vad folk trodde att Expo var för någonting. Och vi upptäckte att ganska många kände till Expo. Betydligt fler kände till oss än andra antirasistiska organisationer.
Men man känner inte bara till oss som en liksom organisation som sitter på läktaren och analyserar, utan man känner också till oss som en rörelse som aktivt tog strid för öppenhet och tolerans. Då frågar jag mig någonstans, gjorde vi det då? Och i takt med då att allt fler människor kom till oss och sa, men var ska jag engagera mig någonstans? Så tittade vi ut över den så kallade antirasistiska och antifascistiska rörelsen och kunde konstatera att det var gigantiska demonstrationer, exempelvis i samband med SDs riksdagsinträde. Men det fångades inte upp någonstans. Jag ser ju att några SSU-are är här, alltså de politiska ungdomsförbunden. Visst, de växte förmodligen som en reaktion på detta. Ungdomen mot rasism som finns som en partipolitisk obunden organisation, precis som Expo, växte, absolut. Men detta, den liksom gigantiska reaktion som man någonstans hade förväntat sig, den kom inte. Den kom inte. Och då började vi fundera, går det att bara sitta på läktaren och analysera och säga till exempelvis fackföreningsrörelsen, ni får lösa det här själva. Förlorar inte en organisation som Expo lite grann sitt existensberättigande då? Jo, vi insåg att så var fallet. Och då bestämde vi oss för att precis som vi ska vara bäst i Sverige på att ge kunskap om den organiserade intoleransen och extremhögern, så ska vi fasen också bli, om inte bäst, så i alla fall riktigt bra på att ge kunskap på hur man kan motverka detta i sitt lokalsamhälle. Och då inleddes processen med det som bland annat kom att bli positiv antirasism, som var ett startskott och som idag är någonting mycket större, som heter Tillsammanskapet, som inte på något sätt lanserat med någon flashig hemsida med lite kändisar och sånt, utan snarare är någonting som pågår ute i ett antal lokalsamhällen och kommuner idag. Vi började titta internationellt. Vi började kika på hur våra kamrater i andra länder har gjort. Och vi kunde konstatera att det ser inte så trevligt ut runt om i Europa i nuläget. Men det fanns några som faktiskt har lyckats, eller några som har klarat, löst situationen, eller i alla fall lyckats pressa tillbaka högerextrema partier exempelvis. Och det som var gemensamt för dem, det var att de arbetar proaktivt. Det som var gemensamt för dem var att man arbetar framförallt med att skapa gemenskap i lokalsamhället. Att de var extremt lokalt förankrade, inga gigantiska flashiga kampanjer med några kändisar som säger vi gillar olika. Utan snarare handlar om att bygga allianser med formella och informella ledare i lokalsamhället som bär ett antirasistiskt budskap. Och vi tittade framförallt på våra vänner i England, Searchlight, de hade ju börjat förändras. I samband med att partiet British National Party slog igenom i de engelska lokalvalen början av 2000-talet, så insåg Searchlight att det går inte att sitta på läktaren längre. De gjorde en stor studie där de gjorde lite så som antirasister inte brukar göra. De började faktiskt kika på vad antirasister tycker och tänker. Hur ser antirasister, de ska anti-BNP voters, hur ser de? Hur ser de på antirasistiskt engagemang? Vilka rörelser skulle de attraheras av? Och den här kartläggningen visade på att det fanns en väldig massa människor i England, i de här städerna där British National Party hade slagit igenom, där det fanns massa människor som ville engagera sig. Den största gruppen var kvinnor i övre medelåldern. Men de attraherades inte av den antirasistiska och antifascistiska rörelse som ändå fanns. Som sa fuck för fascism, smash för BNP och den typen av budskap. Man ville ha en positiv kraft, man ville ha en social rörelse som verkar för gemenskap och som får lokalsamhällena att hålla ihop. Och då startade man rörelsen Hope Not Hate. Så Searchlight finns inte längre idag, eller det finns några som fortfarande kallar sig för Searchlight, men idag heter tidningen Hope Not Hate Magazine. Och kampanjen heter Hope Not Hate. Och Hope Not Hate bygger just på det. Att stärka gemenskapen i lokalsamhället och genom praktiskt arbete påvisa att idén, visionen om ett samhälle där vi klarar av att leva tillsammans är fullt möjlig. För det vi har insett och det vi har våra vänner i England och en del andra
då tidigare antirasistiska och antifascistiska liknande organisationer och initiativ har insett, det är att antirasism kan inte bara vara att vara emot. Det måste finnas en vision. Det måste att finnas en idé. Och antirasism för oss, när vi talar utifrån positiv antirasism. Jag vet, positiv antirasism är ett görtöntigt begrepp. Du behöver liksom inte ens ställa, komma med den invändningen, jag håller med om det. Men det är en pedagogisk poäng att visa på att det behöver nödvändigtvis inte alltid vara reaktivt. Att det handlar om att ha en idé. Och när vi säger att vi tror på ett samhälle där vi klarar av att leva tillsammans, tillsammans på lika villkor, då är det en vision om ett samhälle som vi tror går att nå. Hindret för att nå ett samhälle där vi kan leva tillsammans på lika villkor är rasismen. Rasismen sliter, river upp sår i våra lokalsamhällen. Den begränsar oss som människor. Och de högerextrema rörelserna, de rasistiska rörelserna, hela dess funktion bygger på att förstärka och försvara rasismen. Och nu ska jag leka lite Kurt Olsson och rita på ett block. Vi har konstruerat en liten modell på hur rasismen kan fungera. För att svara ja, rasism handlar inte bara om sverigedemokrater och nazister och sånt. Det här är en triangel. Den är jätteful. Och anledningen till att den är ful, det är för att det är rasismen. Här uppe, här har vi när rasismen blir strukturell. Eller när den blir samhällig, om man bara är lite pragmatisk. För det finns de som får utslag så fort man säger strukturell rasism om någon konstig anledning. Exempel på när rasismen är strukturell. Polisens registrering utav romer. Klockrent exempel på när rasismen är strukturell. REVA-projektet, rasprofilering i kollektivtrafiken. Klockrent exempel på när rasismen är strukturell. Detta kan vi påverka genom lagstiftning. Detta kan vi påverka genom att arbeta politiskt, exempel, och trycka på de politiska partierna. Här nere, här har vi rasistiska och intoleranta attityder. Och summan av rasistiska och intoleranta attityder gör att rasismen kan vara strukturell. Här har vi antimuslimismen. Här har vi antisemitismen, här har vi homofobin, här har vi afrofobin. Och det här ger också uttryck i samhället och får konsekvenser. Hatbrott, klockrent exempel på konsekvensen av intoleranta och rasistiska attityder. Det finns en förövare och det finns en eller flera förövare och det finns offer. Det finns givetvis ett samband mellan de här två. Rasismen hade inte kunnat vara strukturell så länge det inte fanns faktiskt ett visst folkligt stöd för det. Så länge samhället inte till viss del eller till stor del präglades av intoleranta eller rasistiska attityder. Och i ett samhälle där rasism också är strukturellt så får det också givetvis konsekvenser på individnivå. Den tredje delen. Gärna rasismen är politiskt organiserad. Här har vi SD. Här har vi Svenskarnas parti. Här har vi sajter på nätet som avpixlat. Vars hela funktion, jag var inne på det för en stund sedan, bygger på att försvara och förstärka rasismen. De får sin näring, de får sitt folkliga stöd. Ni behöver inte, sorry jag är lite dryg, men det kan man vara i Göteborg. Jag köper inte den här analysen av att de här partiernas framgångar beror på bara på missnöje och okunskap. Vi behöver inte ens ha den diskussionen. Läs vilken väljarundersökning som helst så ser man tydligt att de som röstar på de här partierna, de är fullblodsrasister på något sätt. Det är inte människor med en massa hakors tatuerade liksom, som man gömmer. Men man har den här typen av idéer. Det är precis som folk röstar på sossarna eller på vänster. Man röstar på det parti vars budskap man attraheras av.
och vars idéer är man, men, och människosyn man känner igen sig i. Så de får givetvis sitt stöd härifrån. Reva-projektet. Sverigedemokraterna stod ju för fan som grät mer eller mindre i riksdagen när Reva debatterades. Det var ju primalskrik i riksdagen från Sverigedemokraternas rättspolitiska talesperson om att Reva, det här var, de här arbetsmetoderna var fantastiska. De ska man fortsätta med. Och visst, Jimmie Åkesson är så pass smart så han förstod att det här med polisens registrering av romer, det är ingenting man kan försvara, men han hade partikollegor i riksdagen som gick ut, bland annat Thoralf Absson, och sa att nej, men det där var nog rätt bra ändå. Hela idén bygger på att samhället ska präglas av rasism, människor ska ha olika rättigheter och olika skyldigheter. Därför Kent Ekeroth lägger en motion i Sveriges riksdag där han menar att utrikesfödda människor som har haft ett annat medborgarskap eller har ett annat medborgarskap ska kunna bli av med sitt svenska medborgarskap. Du ska alltså inte kunna bli fullvärdig svensk, en slags andra klassens människor. Rasismen ska vara strukturell. Hela samhället ska präglas av rasism. Det finns ju egentligen bara en lag. Sverigedemokraterna talar ju gärna om lag och ordning och hårdare straff. Det finns en lag där man vill, det finns ju flera egentligen, men när man väldigt tydligt antingen har med det här att göra, när man väldigt tydligt visar på partiets funktion. Och det är ju lagen om hets mot folkgrupp som man vill plocka bort. Möjligheten att göra samhället än mer rasistiskt är det som är det viktigaste på de här rörelserna. Och då får man ju någonstans ställa sig frågan, hur ska vi komma åt detta? Ja, då menar en del att vi ska bara jobba här uppe. Så menar en del att nej, men vi ska bara jobba här. Så menar en del att vi ska bara jobba här. Vi menar att vi måste jobba på alla nivåer. Men när vi ska jobba här, jag tror att nyckeln är många sätt att jobba här för att också kunna sätta press här. Och göra antirasismen till en norm. Och hur gör man då det? Jag går in på det rent praktiska om en liten stund och konstaterar väl att när vi skrev positiv antirasism, så det vi ville göra det var att skapa någon slags ideologiskt ramverk för visionen om ett samhälle där vi kan leva tillsammans på lika villkor. Och det finns några grundfundament i det som vi tror är viktiga. För det första, vi kommer inte att nå ett samhälle där fritt från konflikter. Det är farligt att tänka så. Antirasismen, när den är som sämst, förutom när den är våldsam, när den är som sämst är när den är alldeles för utopisk om ett drömsamhälle långt, långt där borta där alla går hand i hand. Och så är det lite We Shall Overcome-sånger på det och alla världens flaggor ska vaja i första majtågen och så går vi tillsammans mot gryningen eller vad det nu kan vara. Nej, ett samhälle kommer alltid innehålla konflikter. Det gäller att kunna hantera konflikter. Och det handlar om att människor ska få vara med på lika villkor. Jag tror det är farligt att sträva efter ett konsensussamhälle. Jag tror jag är av den åsikten att vissa konflikter är bra för samhället. Det är därför vi har en demokrati. Det har bara varit farligt om alla politiska partier tyckte och tänkte likadant, till exempel. Det gör jag. Det behöver man inte säga när man pratar med socialdemokrater. Och kanske behöver göra det man är hos vissa andra partier ibland. Men det är ju faktiskt så. Det är ju faktiskt så att jag är av den åsikten. Att om olika idéer står mot varandra baserade på ideologier. Och så debatteras det fram och tillbaka. Så kanske man kommer fram till en gemensam lösning till slut, till exempel. Och det finns intressekonflikter i ett samhälle mellan arbetsgivare och arbetstagare och liknande. Och det är konflikter som alltid kommer finnas. Vi måste snarare värna konflikterna där människor ändå är med på lika villkor. Förstår jag vad jag menar? För grejen är ju det med att de här typerna, de högerextrema, i deras retorik så ska det inte finnas några konflikter.
De närs av en konflikt där de säger då att det finns ett politiskt etablissemang. Men det här politiska etablissemanget ska ju väck. Det här politiska etablissemanget tycker och tänker precis likadant. Och det ska väck, det ska bort. I den exempelvis den sverigedemokratiska retoriken så finns det bara ett av allting. Det finns bara ett sätt att se på demokrati. Det finns bara ett sätt att se på kristendom. Det finns bara ett sätt att se på islam. En kompis som är praktiserande muslim som sa rätt klockrent till mig förra veckan att egentligen borde sverigedemokrater och radikala islamister typ bilda gemensam front. För att frågar man de radikala islamisterna vad deras syn på islam är så kommer de ge en förklaring. Och samma förklaring kommer sverigedemokraterna ge. Det finns bara ett utav allting. Och i den högerextrema och nationalistiska liksom idén bygger ju också på idén om något drömsamhälle långt tillbaka i tiden dit vi ska tillbaka. Och så beskriver man det som en konfliktfri tid. Det där är ju fånigt, det där behöver man inte ens ta med socialdemokrater kan jag känna någonstans när man pratar om. Det är ju inte SD, men nazisterna i svenskarnas parti vill ju tillbaka till början av 1900-talet och tala om det som ett konfliktfritt Sverige. De har nog inte gått en studiecirkel i arbetarrörelsens historia. Men sen har vi de här då, och de knyter ju visst an, om jag ska då vara lite kritisk mot er rörelse, knyter ju också an till en liksom folkhemsnostalgi. SD som talar om ett 50-tal, vi ska tillbaka till där alla hade samma rättigheter och samma skyldigheter. Jag frågar hbtq-personer om man tycker 50-talet var en fantastisk tid. Eller frågar romer för den delen. Och vi skulle faktiskt kunna vara så fräcka och säga fråga högerextremister efter andra världskrigets slut som de kände som att de var en del av samhället och hade lika villkor. Nej, det har aldrig funnits ett konsensussamhälle. Målet måste vara att det måste få finnas konflikter och olikheter, men att vi är med på lika villkor. Det andra grundfundamentet, det är idén. Och här menar vi också att vi antirasister, menar att antirasister många gånger ägnar sig åt en tankevurpa att antirasism handlar om att bara värna olikheter. Ja, det är viktigt att människor ska få vara olika. Men antirasism måste också många gånger handla om att bygga på det man har gemensamt. Och vi kan bygga på det vi har gemensamt om vi har utgångspunkten att vi som människor bär på en väldigt massa olika identiteter. För det är just det här, de rasistiska rörelserna, i deras värld så är vi endimensionella. Jag kan ta ett exempel. Jag har en person som jag talar ganska mycket i telefon med. Som ringer mig rätt mycket. Han beskriver sig som Sveriges bästa debattör. Han är väldigt aktiv på Twitter, om någon av er har Twitter. Och älskar siffror och statistik. Och så skriver han hur många flyktingar som kom under några år. Och så säger han bostadsbrist, frågetecken. Så debatterar han. Och debatterar ungefär så i telefon också. Han är extremt fanatisk mot utomeuropeisk invandring. Jag har haft väldigt svårt att nå honom när man diskuterar. Men jag märkte att jag nådde honom allra bäst utifrån argumentationen om det här. Men hur är vi egentligen som människor? Han är utförsäkrad. Bor i ett fattigt område i utkanten av en medelstor svensk stad. Enligt honom då så har han är etnisk svensk. Han har mer gemensamt med en riskkapitalist som bor på Östermalm som har samma etnicitet och nationalitet som honom än den somaliska kvinnan i lägenheten bredvid.
Och så där ser den, så där ser liksom, den nationalistiska högerextrema världsbilden och människosynen ut. När jag började då diskutera med honom att ja, men du och din granne, ni har ju det gemensamt, och han har ju berättat att hon var arbetslös, ni har gemensamt, ni är båda arbetslösa. Ja, så ni går antagligen båda då på någon form av bidrag. Sen är ni ju faktiskt grannar, ni bor i samma område. Ni bor i hyreslägenhet båda två. Kan rabbla väldigt massa saker, och till slut så börjar han rabbla själv över grejer som han hade gemensamt med den här damen. Och här någonstans tror jag att vi får, det här är en ingång. Jag är svensk, jag är extremt mycket svensk. Jag är inte bara, alltså jag är inte extremt mycket svensk, det är inte så att det är en av mina viktigaste identiteter, men i liksom den, i den mer rasideologiska miljön så ser man nog mig som i alla fall extremt mycket svensk. Farsan heter Viking i förnamn, det är en bra början. Och sen när man ska släktforska på mig så ja, det finns inte så mycket. Det är väldigt mycket norra Halland, så att säga, långt tillbaka. Ja, just det, så jag är österdansk då, om man ska vara riktigt hardcore i. Men det är ju inte det som är avgörande för mig i mitt liv och i min värld. Jag är kille. Jag är 80-talist. Jag är antirasist. Jag är lantis som flyttat till storstan. Jag är HBK-are, vilket inte är lätt alla gånger. Det kommer vara ångest på fredag på Rambergsvallen. Ska du titta. Jag är pojkvän, jag är väldigt min lillebror, jag är väldigt massa olika saker. Det är olika sammanhang, så är mina olika identiteter olika viktiga för mig. När jag är här så är jag framförallt expoit och antirasist. När jag kommer till morsan i Kungsbacka ikväll så är jag framförallt son. Och kommer få höra att jag inte äter tillräckligt och få höra en massa saker, att jag borde raka mig och allt sånt där. Det är en väldig massa olika i olika sammanhang. Och här kan vi ha gemensamt att vi bor i samma lokalsamhälle. Vi kan ha gemensamt att vi har samma fritidsintressen. Vi kan ha gemensamt att vi är i samma skede av livet. Vi är en väldig massa olika saker. Men när man ska börja prata praktisk verksamhet så tror jag att det är just här man kan nå. Och att faktiskt gestalta idén. Om ett samhälle där vi klarar av att leva tillsammans. Jag kommer med ett par väldigt tydliga exempel om det. Ett annat grundfundament i detta. Det är det vi kallar för konsekvent antirasism. Att rasismen i ett majoritetssamhälle så är det givetvis så att minoriteter utsätts betydligt mer för rasism. Och när rasismen blir strukturell så blir det allra tydligast. Men intolerans och rasism finns i alla samhällsgrupper. Och ska man ha en folkligt förankrad antirasistisk rörelse så måste den vara konsekvent. Därför så handlar det om att reagera. När antirasismen väl ska vara reaktiv, att reagera på alla former av intolerans och rasism. Oavsett om det visar sig vara intolerans som visar sig inom religiösa grupper, eller om det är intolerans där en minoritet används som ett slagträ gentemot en annan minoritet. Där har vi exempelvis HBTQ-gruppen som av delar av extremhögern används som ett slagträ mot den muslimska gruppen till exempel, eller den judiska gruppen som används som ett slagträ gentemot den muslimska gruppen. Eller den muslimska gruppen som används som ett slagträ gentemot den judiska gruppen. Förstår ni vad jag menar? Och det här, i ett samhällsklimat där vi inte är konsekventa antirasister, då kan det bli som det blev i Malmö för ett par år sedan. Nu är Sverige i kyrkan lite grann här, men det kan jag. Jag ska ändå åka hem till Kungsbacka sen, så det kan jag inte göra. Nej, men om vi tar social
Demokraternas tidigare kommunalråd där nere, Ilmar Reepalu, som trampade faktiskt lite grann i klaveret när han skulle förklara antisemitismen i Malmö. Och gör det med ett sätt där judar i Malmö på många sätt kollektivt skuldbeläggs för vad staten Israel pysslar med. Och då är det en person, Paulina Neuding på borgerliga magasin Neo, som med rätta reagerat på det här. Och då ska förklara varför att det som Reepalu sysslar med är kollektivt skuldbeläggande. Men när hon gör det, bland annat i en artikel i en israelisk tidning, då säger hon att antisemitismen i Malmö beror på att det har invandrat människor från muslimska länder. Så de uppfattar varandra som antagonister, Neuding och Reepalu, och egentligen så står de hand i hand och öser kollektiv skuld över Malmös befolkning. Det där gillar inte Paulina Neuding att höra, kan jag säga. Hon blev väldigt provocerad av det när vi hade med i boken och hon fick läsa det. Så antagonister som kan reagera på olika former av intolerans men som samtidigt själva kan syssla med kollektiv skuld. Konsekvenserna av deras retorik är ju densamma. Hur går man då tillväga? Nu har ni fått någon slags litet resonemang. Hur går man då tillväga? Ja, vi har förstått att där handlar det om att agera lokalt. Vi har förstått att det här, antirasismen kan inte bara vara den här typen av föreläsningar, den här typen av olika typer av arrangemang där någon står och pratar eller man har en diskussion, utan det måste också vara praktiskt arbete. Och vi började studera Hope Not Hate rätt noga. Vi var över mycket i England, vi hade dem här, hur har de gått tillväga? Vi insåg ju att Sverige och England är väldigt olika, men det fanns ett par saker i Hope Not Hates arbete som man kan ta lärdom av och som vi kan praktisera i Sverige. Och det första, det som jag har upprepat som ett mantra, en extrem lokal förankring. Och det som är det mest spännande, menar jag, att genom praktiskt handlande, genom sociala aktiviteter, genom att skapa mötesplatser som kan vara idrottsevenemang, gårdsfester, nattvandring, allt möjligt, att antirasismen tar en roll som en social rörelse som också fyller de luckor som kan finnas i lokalsamhället. När exempelvis välfärden har nedmonterats utan några stycken någonstans. Om antirasismen fyller de luckorna, om antirasismen får människor att mötas, då kan man bara genom den här verksamheten peka på vad rasisterna är ute efter. Att splittra den gemenskap som vi bygger upp. Och det har man lyckats med England. I Barking and Dagenham utanför London, där hade British National Party upp mot 30%. Då startade man igång ett lokalt arbete, men givetvis med en kärngrupp av spindoktorer lokalt. Men de som bar själva arbetet, det är människor som når olika målgrupper i lokalsamhället. Det var imamen. Det var prästen. Det var fackföreningsledaren på de större arbetsplatserna. Det var människor från idrottsrörelsen. Och de har ju sina målgrupper. Om de kan få med sitt folk till olika aktiviteter som kan vara olika former av sociala aktiviteter. Då skapar man en stämning i lokalsamhället att här gör vi saker ihop. Här står vi upp för varandra. Och när rasisterna bedriver sina kampanjer, då kan man fronta det på ett helt annat sätt. Ni försöker splittra vårt lokalsamhälle. När ni sitter här i fullmäktige eller i lokala parlamentet och lägger era förslag, så försöker ni jäklas med allt och alla i Borkingen regna. I början av september förra året så var en bekant till mig som heter Kevin, han var då 21 år gammal. Han var på väg hem från pizzerian i Frillesås. Han hade tidigare sett att någon hade lagt ett flygblad i hans brevlåda och nu var det dags att kolla vad det var för,
för flygplan som hade kommit. Kevin såg till sin stora förvåning att det var från Sverigedemokraterna i Kungsbacka. De hade dragit en gång en kampanj i Frillesås. Kevin fick reda på i det här flygbladet att Frillesås skulle bli som Rosengård utanför Malmö eller i Malmö. Rosengård ligger i en stadsdel i Malmö. Och i Rosengård så är det tydligen så här att det är bilbränder och gruppvåldtäkter där varje dag, kunde han läsa. Och anledningen att Frillesås skulle bli som Rosengård, det var att det var på gång ett hem för ensamkommande flyktingbarn i Frillesås. Och de här barnen som skulle komma, de var ju egentligen inte barn, menade SD, Kungsbacken. Kevin blev skitförbannad. Han blev mest förbannad, han hade hört den här liksom retoriken tidigare, men det han blev mest förbannad över, det var en formulering i slutet av flygbladet där det stod, vi säger vad du tänker. Vi Sverigedemokraterna Kungsbacka ställer oss på er Frillesåsbors sida mot hemt för ensamkommande flyktingbarn. Kevin hade inte blivit frågad. Och det visade sig att hans kompis och hans tvillingsyra Amanda hade heller inte blivit frågad. Och de blev rosenrasande. De ringde upp till mig och nu har de kommit hit. Vilka då? Ja, Sverigedemokraterna har någon kampanj här. Vi måste göra något. Vi får ett fackeltåg eller någonting, tyckte Kevin. Och då... Men det finns en konspirationsteori i SD om att det var vi som kom på den här kampanjen åt Sverigedemokraterna. Vi kuppade lite, men så var det inte. Det var SD själva som gav oss det här guldläget. Då tänkte vi att nej, inte det här reaktiva nu. Inte det här slå på trumman stort, ha en gigantisk manifestation på Frillesåstorg eller Kung Frillestorg som heter. Det har aldrig varit en demonstration där. Folk skulle uppfatta det som extremt märkligt, tror jag. Fackeltåg i Frillesås. Det var en dröm när jag var 14, men jag tror att det är praktiskt omöjligt det här lilla samhället på 2000 invånare. Nej, då sa jag så här istället. Kevin, snacka. Vilka lyssnar folk på i Frillesås? Ja, prästen i Svenska kyrkan. Mm. Några lyssnar nog på honom fortfarande. Pastorn i baptistförsamlingen. Ja, de som inte lyssnar på prästen i Svenska kyrkan, många av dem lyssnar nog på honom. Ja. Din farsa. Ja, några konstigt nog lyssnar nog på min farsa som var då ordförande i föreningsrådet som samlar alla föreningar. Ja, några lärare på skolan. Ja, ja, så lyssnar nog en del på mig också. Bra Kevin, folk lyssnar på dig. Då går ni ihop. Och så anordnar ni ett möte, inget protestmöte mot SD, utan anordnar ett möte. Hur ska vi i Frillesås välkomna våra nya invånare? Och det blir ett massmöte i Frillesås mått mätt. Det kommer väl upp emot 70 personer där. Och jag har varit på massmöten i Frillesås tidigare. Det har handlat om att man vill ha en pendelstation i Frillesås. Det brukar komma där. Något färre än det. SD Kungsbacka kommer dit, beredda. Sitter där, ska snacka lite. Någon har en perm med sig. Jag har inte sett någon med en perm hittills idag, men ibland dyker upp gubbar med en perm som man gärna läser ur. Men de här permmänniskorna, de hinner liksom aldrig köra igång sitt race. Bland det första som händer på det här mötet är att en äldre dam reser sig upp. Håller upp SD Kungsbackas flygblad i handen. Jag själv tänker att det här är en av pärlmänniskorna. Men hon berättar sin historia. Hon säger att början av 40-talet så skulle jag vara på tågstationen här i Frillesås. Jag var ensam. Jag var livrädd. Jag var förmodligen Frillesås första ensamkommande flyktingbarn. Hon kom hit under finska vinterkriget. Sen berättar hon sin historia om hur hon blev en del av lokalsamhället. Hur Frillesås blev hennes hembygd, hur hon sen studerade i Göteborg, bodde utomlands många år, men på ålderns höst och kom hem till Frillesås. Håller hon upp SD Kungsbackas flygblad så säger hon att det här är inte bara en attack mot dem som ska komma, det är också en attack mot mig. Och eftersom det är en attack mot mig så är det en attack mot hela Frillesås. Bärmänniskorna sa ingenting efter det. Och det som händer efter detta är att man startar Frillesås Friendship. Frillesås Friendship kommer en låt utav Janne Lukas. Han skulle låta en växeln Hallå Hallå. Han har bott i Frillesås på somrarna.
Friends of Friendship är en fin låt som handlar om att det är gemenskap och goda grejer. De tar fram ett flygblad som de delar ut som svarar på SDs argument, men det de framför allt gör är att de jobbar vidare. De anordnar ett till möte, hur gör vi Friends oss tryggare? Och till det här mötet, bara en vecka efteråt, då kommer det ännu fler folk, och de, framförallt de som kommer, det är föräldrar till tonåringar som säger att kommunen har ju stängt fritidsgården, den är ju inte öppen längre. Och det är bara att titta på hur det ser ut på helgerna. Hur sups det igen? Det är skadegörelse och grejer. Kevin, som aldrig varit politiskt aktiv, säger ja, men då startar vi upp fritidsgården då. Så Friends of Friendship, en antirasistisk grupp, startar upp en fritidsgård som man driver med kommunens hjälp. På den här fritidsgården så hånglas det och äts chips och spelat biljard och allt vad det är. Men den är också full med ett antirasistiskt budskap. Där man snackar identitet, där man snackar värderingar och liknande. Det är det här lilla samhället på 2000 invånare. Konsekvensen av detta blir ju dels att identiteten hemma håller på att förändras. Folk är stolta över det här arbetet, man står upp för varandra. Nu har inte flyktingboendet blivit av än, men jag är helt övertygad om att det kommer att skulle vara väldigt, väldigt svårt att sätta sig emot detta. Rasismen håller på att bli oanständig i Frillesås. Och det andra, det lilla bonusen som har skett, är att lokala SD-ordföranden i Kungsbacka går ut i lokaltidningen och säger att han lämnar partiet. En av anledningarna är de starka reaktionerna i Frillesås. Parallellt med det så blir en annan sverigedemokrat utesluten. Han drabbades av den så kallade nolltoleransen. Han hade sagt något elakt om Jimmy Åkesson, och då blev man ju utesluten. Så den här lokalavdelningen imploderar. SD Kungsbacka har inte ens en egen styrelse idag. De får plocka in folk från Partille och sånt som sitter i deras styrelse idag. Friends of Friendship är en skapelseberättelse. Runt om i landet startades det upp liknande initiativ. Nu i helgen så hade vi folk ifrån, jag tror det var 15 lokalsamhällen och kommuner som samlades i Stockholm. Vi har skapat ett nätverk som heter Tillsammanskapet, bestående av lokala, sociala grupper som bedriver allt ifrån fritidsgårdsverksamhet till insamling av kläder till flyktingar och möten mellan ensamkommande flyktingbarn och andra ungdomar som redan har bott i lokalsamhället. Vi har en jätteaktiv grupp i det här nätverket, jätteaktiv grupp i Hovsjö i Södertälje som bedriver social verksamhet framförallt riktad mot ungdomar där. I gänget i Husby som är samband med kravallerna, Husbykravallerna, bildade mänskliga sköldar och körde aktiviteten släpp en sten, ta en varmkorv, är med i det här nätverket. Vi förenar landsbygd och förort. Och i de här, när vi hängde på Expo i helgen, så ser jag då Kevin, 21 år gammal, från Frillesås, rörläggare, som är uppvuxen i denna då etniskt homogena håla, sitta och diskutera gemensamma strategier tillsammans med folk ifrån exempelvis Husby, och tillsammans med folk uppifrån Norrbotten, tillsammans med folk ifrån unga studenter från Lund. Det man har gemensamt är att man tror på en antirasism som är lokalt förankrad, som är proaktiv, och att man inser det faktum att ska vi komma till bukt med de intoleranta attityderna, ska vi komma till bukt med rasistiska strukturer, så måste vi också utmana de högerextrema rörelserna. Det är typ positiv antirasism.